10 ekipage samlade bakom startbilen. Och de 10 hästarna har 100 meter kvar till start över detta lopp, över 1640 meter. Och två Steve Ray ägnas åt galopp i början, även galopp för 3 Big Bill Back. 1 Come On Hill försöker ta emot 5 Alec Hoonline. 5 Alec Hoonline är som första häst för 1 Come On Hill. Som fjärde sitter vi i nummer... Diskvalificerade nummer 2 Steve Ray, Stefan Söderqvist. Och nummer 3 Big Bill Back, Johnny Takter. Som tredje häst, X Valkyrer, K4 häst, Kevin Kajse. Men Alec Hoonline och Roger Malmqvist passerar strax 500 meter och de gör det på 1.09.0. Då går 1 Come On Hill ut som första häst i andra spår, andra utvändigt för nummer 7 Revdamor. Tredje utvändigt 4 Kebne Kajse, fjärde utvändigt 9 Otto Goy. Femte utvändigt är Flemming Jensen med nummer 10 Codebreaker. Peter Unterstein avslutar fältet invändigt med nummer 12, Harpo's Rocky Balboa. Inga rörelser i kön, vi strax har 700 meter kvar till mål. Alec Hoonline före Come On Hill, rygg på ledan Valkyrie RK, andra utvändigt 7 Revdamor. Tredje nummer 12, Rocky Balboa, fjärde utvändigt nummer 4 Kimmer Kajse. Femte utvändigt 9-8 och Tokoi, fältet avslutas av Codebreaker. Vi öppnar första varvet på 1.11.1. 450 meter kvar till mål. Alec Hoonline med en längsledning före Come On Hill. I rygg på ledan nummer 6 Valkyrie RK. Tredje inrikt Harpo's Rocky Balboa. På gång från kö nummer 9 Watercock Goy 10 Codebreaker. Andra utvändigt före nummer 7 Revdamor och galopperar nummer 1 Come On Hill. Ut i andra spåret nummer 6 Valkyrie RK. Framme via stretchen strax 12 Harpo's Rocky Balboa. Alec Hoonline, Valkyrie RK, Harpo's Rocky Balboa går snabbast via stretchen. Peter Untersteiner, Harpo's Rocky Balboa. Resultat och belopp 9 V86-7, dagens dubbel 1, V65-5, V33, 4 och 5-åringslopp. Här segrade nummer 12, Harpo's Rocky Balboa, Peter Untersteiner. 2 blev 6, Valkyrie RK, Mikael Lundborg och 3 nummer 5, Alec Hoonline, Roger Malmqvist. Ordningsföljd 12-6-5. Segrande Harpo's Rocky Balboa är uppfödd av... Harpo och Karina Svensson, ägda av Harpo Svensson tillsammans med Systemutveckling i Floda AB, tränad och körd av Peter Untersteiner, som vi gratulerar till fjärde Åby-seger och femte segern totalt ikväll. Hälsa kretsen kring Harpos Rocky Balboa, hjärtligt välkomna fram till vinnarcirkeln. Det är dags för prisutdelning, varsågoda. Nere i fiskarglada, här simmar man kring frihåll. Men fisken på land är ledsen, där simmar man i en skål. Men fisk i en skål är lycklig, det blir mycket värre sen. En dag när familj är hungrig. Harpo's Rocky Balboa vinner och vi har...
delar av stall P4 här igen i alla fall. Och det här var ju en riktig sensation. Över 40 gånger går man på vinnarspelet. Och det är glada skötare här i vinnarcirkeln och en glad Unterstein som tar sin tredje seger på V86-spelet av fyra möjliga. Vet du hur mycket du har kört in idag? Nej, men det borde vara ett par hundratusen. 450 cirka. Ja, det är en bra onsdagkväll. Sover du gott ikväll? Ja, jag kommer nog vakna av lite upplevelse faktiskt. Går hästarna för bra så vaknar jag på nätterna och går de dåligt så vaknar jag och grubblar. Det här med onsdagsexpress är ju flitigt debatterat. Du som tränare, du är mellan Åby och Jägersro. Vad tycker du om det? Ja, för oss är det ju perfekt här i södra Sverige. För så slipper vi dra så långt. Det är ju tuffa resor för oss. Idag hade jag ju två hästar på Solvalla. Men det drar med sig mycket och det tar på hästarna också. Så för oss i södra Sverige är det helt perfekt. Såg du den här komma? Ja, det var ägarna som övertalade mig att anmäla det här loppet. Han stod lite halvgalet till. Och så fick han spår 12 också. Och det gjorde ju inte saken bättre. Så nej, jag smög invändigt och hoppades på en matlapp. Men allt gick min väg. Plus att hästen var bra för dagen. Och det var ingen som ville köra på innerspåret? Nej, jag kom ju ända fram till ryggledaren. 200 kvar och så är det ju stretch här ju. Så det utnyttjade vi alla möjliga snickspår. Andra raka segern för hästen. Senast så körde Joakim Granlund ett fint lopp. Och vann han. Nu vann han igen. Är det någonting som händer? Ja, han har ju gått och han har ryckt upp sig i år. Men att det skulle bli att han vann på en 11-tid idag, eller vad blev det? Det trodde jag inte han hade i sig. Vem vinner derbyt? Ja du, det har jag inte funderat på ännu. Du kan fundera på annat ikväll va? En stor derbyt hoppas jag att jag vinner. Så det har jag funderat på. Stort grattis och ta det lugnt hem. Tack. Peter Unterstein är kvällens man här på Åby Travet. Han vinner V86 avdelning 7 med Harpos Rocky Balboa till hela 46 gånger pengarna. Du kan inte bli besviken. Det framgår med tydlighet. Havet är djupt. Havet är djupt. Nere på botten. Här är det toppen. Titta och njut. Uppe på land finns bara spring, möda och slit för ingenting. Men under ytan där kan man flyta, havet är djupt. Här nere är fiskar glada, här simmar man kring frihåll. Men fisken på land är ledsen. Segerfleringen då i Åbys sista lopp i 86-7. Nummer 12, Harpos Rocky Balboa, tränad och körd av Peter Untersteiner. Då har vi 2 minuter kvar till V86-avslutningen på Solvalla. Start där om 2 minuter. Men vi kan fly från drag och krok. Inga bekymmer, vi bara rymmer. Havet är djupt. Havet är djupt. Och här i trakten håller vi tack.